Jag har här då 48 gram koppar och 12 gram zink och 20 gram nickel smält samman till nysilver och bestäm i enklaste form andelen koppar. Så andelen koppar det är detsamma som då att räkna ut kvoten av massan för koppar dividerat med den totala massan. Och vad har vi då för massa för kopparen? Jo, vi har 48 där. Och den totala massan det är 48 adderat med 12 adderat med 20. 48, 58, 60, 70, 80. Så vi har 48 delat med, vad var det jag sa? 48, 58, 60, 70, 80. Sådär. Och både 48 och 80 är tal som är delbara med 2 Eftersom de är jämna så de går för korta, de här. Så jag delar med 2 där, delat med 2 där. 48 delat med 2 det är 24 och 80 delat med 2 det är 40. De här är fortfarande jämna tal båda, så vi delar med 2 igen. Sådär. 24 delat med 12, det går 12. 40 delat med 2, det är 20. Fortfarande jämna tal, dela med 2 på båda sidor. 12 delat med 2, det går 6 gånger. 20 delat med 2, det är 10. Fortfarande jämna. Förkorta med 2 här. 3, 6 delat med 2, det är 3. 10 genom 2 det är 5. Så enklaste form andelen koppar så svar andelen koppar är 3/5 delar.